Hjälpa, alltså, logga igen. Så här är det att den här loggen är fast offentlig faktiskt. Igen, sån tur är jag. För att den här loggen är just om idag att göra. För att idag har jag nämligen varit och kollat på djur faktiskt idag. Men inte alls så är det inte, nej. Det är i Göteborg faktiskt. Bara för att jag har varit nämligen på universitetet idag. Med mitt boende faktiskt. Och det har varit så kul verkligen. Tiden är om det faktiskt. Bara sån sak. Idag har Victoria varit på Idag har Victoria varit på universitet med sitt boende. Med den här loggen. Det var sant faktiskt. Jag har också varit det. Och på djur faktiskt. Och jag har massa olika djur. Som insekter och... Ja, till olika insekter, fåglar, fiskar, hajar, flamingo, pelikaner. Jag har sett på, vad heter det? Ödlor. Och rackor. Bland annat, jag har varit inne i rymderummet, alltså då när jag drömde olika saker man kan göra. Det ser ut som rymden där inne, och man kan själv på olika, och man väger, och man är på olika planeter, och hur man väger på de här planeterna, bland annat sånt här. Jag har varit inne på ett hälsorum där bland annat, bland annat om kroppen och så saker. Och även hur känner kroppen och sånt här. Och även kemilabbet på natt. Det är nu kollat. Vi har varit i regnskogen på natt och kollat. Vi har allt. Vi har till och med kollat på olika djur. Vi har till och med allt. Jag har gått runt där och kollat på olika djur, olika rum, där man har och även, ja, jag får bara att jag tänker själv på djur, tänker jag, och andra rum och sånt här, som sa innan. Men det var kul, men inne i regnskogen var det jättevarmt. Man kokar ju det inne, som Lisa sa faktiskt. För Lisa var med mig. Faktiskt. Det var fantastiskt kul, verkligen. Det vill jag göra om listan. Faktiskt. Men som sagt, en dag är det faktiskt. Idag har Victoria varit på universitet i Göteborg, faktiskt. Jag har också varit med mitt boende, faktiskt. Just, idag har Victoria varit på universitet som ligger i Göteborg. Som vi ser i den här vloggen. Och inte bara det, utan jag har inte varit hemma den här helgen heller. För att i fredags så har jag gjort en grej som ni kan se kanske i vloggen. Det här kanske. Det här kanske. Det är att jag har precis klippt mig igen. Jag har gjort det i fredags. Faktiskt. Jag gjorde en vlogg då faktiskt. Och sen. I fredags var jag först på jobbet som vanligt. Och sen var jag på habiliteringen. Och sen. Kommer jag hem hit och handlade. Och så var det så lugnt här hemma. Min familj var här och hade fredagsmys. Och sen i lördags, då klippte jag mig, alltså igår. Men jag gjorde inte speciellt, jag bara var hemma mest och tog det lugnt.
Jag kom på att man får inte åka hem till mina föräldrar efter att jag klippt mig. Och då säger jag. Så jag klippte mig först som vanligt. Och då köpte jag en sak in till imorgon. För imorgon är det en stor dag för mig. För imorgon är det så att jag ska göra min musikvideo imorgon. Bara sån sak. Och jag har packat ner mina kalaskläder redan. Och mina serpentiner. Men sen idag ska jag packa ner mitt godis och min julmust. Bara att jag precis började med det. Och sen så packar jag min lunchväska ikväll så innan jag lägger mig hem också. Så, och på tal om julmust, det låg är om det till och med. Victoria har precis börjat att dricka julmust igen. Ja, det är inte så utan så här. Jag har börjat med det. Nu regnar det ute. Det gör jag också, ja. Jag är i flygen alldeles nyss, men jag hade lite ont i huvudet förut. Det är fortfarande. Men så här är det. Ni har sagt faktiskt. Ni ser nog är om det faktiskt. Victoria har precis börjat att dricka julmust. Så det är nästan vlogg faktiskt. Och det var sant. Det har jag som jag också gjort. Och i slutet av oktober ska jag köpa julklappar. Bara en sån sak. Faktiskt, så det är... Och så är det Halloween också. Det är väl snart. Och Kevin har varit i Spanien bland annat. Och jag och Tindra är fortfarande syskon. Fortfarande är om vi är vänner. Men mest är vi syskon egentligen. Faktiskt. Men det är... Det är väldigt bra faktiskt. Alltså, Tindra och jag har varit borta båda två. Har varit på Kia nu igen. Jag kan inte sagt innan. Hon har varit på Kia och sen ska jag till Rasmus. Jag vet inte om hon är jag till Rasmus nu. Jag kan fråga henne sen. Men som sagt, den här vloggen är om universum och om att göra. För jag var där idag faktiskt. Så det så igår, i fredags var jag först hemma och sen var jag på jobbet och sen habiliteringen. Och sen efter det så var i lördags igår så var jag här hemma så var det, sen så klippte jag mig. Så du ser det redan i vloggen. Redan. Och sen efter det så åkte jag till mina föräldrar. Och pratade med Tindra, så jag ser sen också idag. Jag har inte glömt vad jag pratade om idag, det har vi inte gjort. Som sånt sur är, det har vi inte vi. Vi ska prata idag. Nästa fråga är, när ska vi prata? Typ, jag vet inte, när ska vi prata efter det var hos Rasmus? Ska jag fråga sen. För det idag är bara prata om idag. Imorgon ska jag göra jobbet igen. Imorgon är det jobb med det här. Faktiskt. Det går att det var väldigt kul faktiskt igår. Idag så har jag varit mest här hemma och tagit lugnt. Sen åkte jag, sen är först hemma hos mina föräldrar, fick frukost. Och sen körde jag hem hit och så käkade jag lunch direkt så jag kom hem hit. Och sen så diskade jag och sen åkte jag till Göteborg sen. Faktiskt, jag var tjejen. Faktiskt. Sen så kom jag hem alldeles nyss, inte så länge sedan. Faktiskt. Så det har varit kanondag, kanonhelg faktiskt. Så det har varit fantastiskt faktiskt. Det har varit så jag. Faktiskt. Så jag har en superbra helg. Och nästa helg vet jag inte vad som händer. Men det vet jag en sak på fredag fall.
Det är då som jag ska, det är då som jag ska testa på en nytt fredagsmys. Faktiskt. Och på torsdag så vill jag klara det var. Det tog tårtor då, faktiskt. Och så är det träningsvarigt på kvällen. Igen. Och då träffar jag till den tiden ändå. Så det är... Spännande faktiskt. Så att det kommer bli en fantastisk helg nästa helg också. Den här helgen har varit superhärlig. Så här långt. Imorgon är det musikvideodags faktiskt. Och jag får med mina saker med mig. Kalaskläder. Jag hade packat ner precis. Och så betyder det att packa ner. Och även... sen packar jag ner julmusten, mitt godis och även min lunchväska. Sen idag. Och sen imorgon när jag vaknar sen imorgon. 47 igen. Så ska jag faktiskt. Faktiskt, så det är... Och då är jag färdig. Det jag ska göra imorgon. Imorgon det är äta frukost, ta mediciner, borsta tänderna. Och sen när klockan är så mycket, så när jag inte ska gå, så går jag direkt. Faktiskt, men som sagt så är det så. Men den här vloggen i alla fall om Energium faktiskt. Det var bara vad ska jag just, men det var ändå skönt inne. Eller så säger jag, menar, det var kul, det var det, men det var varmt i regnskogen, kan säga. Så kan jag säga. Men annars har det varit bra dag faktiskt. Nu ska jag lägga upp den här vloggen och sen ska jag bara vila helt enkelt. Men vi ses. Tjingeling.